Nu ser du en bebis här. Ja, titta, där är en bebis. Titta, här är en bebis som byter blöja. Det behöver vara bebisar. Jaha. Titta igen här. Bebisar här. Titta, den bebisen där. Jaha. Vad behöver bebisar för något? Behöver bebisar. Ja, precis. Det behöver bebisar. Bebisar behöver mat. Oj, prosit. Och bebisar behöver sova. Precis. Det där, vad behöver bebisar? Jag undrar den bebisen. Vi ska se vad som är mer i den här boken då. Här. Titta, bebisar behöver kramar. Mm, har du läst klart nu?